I thought about something, guys. That might be controversial, I don't think so, but I kind of have a weird new respect for Sweden because when you guys make video about Trump, it's always comedy, it's always in good fun, it's always satirical, and I'm like, this is the only way to cover America these days. Like, Trump is not meant to be taken seriously. And if you take him seriously, it means that you're overthinking the whole thing, right? Because he's a deeply unserious person. So if you take him seriously, he's winning in a way. You're making him more important than he is. You know what I mean? So I kind of appreciate these channels like SVT Humor who make video about making fun of America, making fun of Trump, because most of the time they are deeply unserious. And I don't know if I'm wrong, but before Trump, every other president, I don't think that you guys were making these videos about Barack Obama, for example. You know, it's only Trump, and it's only because of his behavior and the behavior of his fan base. So I kind of appreciate what Sweden is doing with all of these parody videos. I think it makes a whole lot of sense. So let's react to this one. Hotet, från, USA. No idea what this is about, but I think it's going to be fun. We do have subtitle, yes. I might not understand everything, the reference and everything, but let's go. Whoop, let's restart. Jag ska vara lite transparent här. Det var en ganska jobbig vecka på redaktionen för jag hade skrivit ett underbart manus. Alltså det var ett manus som hade dramatik, det var fängslande, det hade lite romantik, lite sex. Det hade allt. Det handlade om Grönland, om tullhot, om stundande världskrig. Det var, om jag får säga det själv, några av mina bästa skämt någonsin. Men sent i onsdag så skulle då Trump upp och tala i Davos och så pajade han allt för mig. People thought I would use force. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. Ni fattar, ingen invasion, inget krig. Jag blev så besviken. För världen var det kanske bra, men för mitt underbara manus... True. Tillbaks till ritbordet. Nu har jag stoppat in massa rim och skit och sånt som ni kommer gå igång på. Jag fick nödskriva grejer. Trump... Hey, listen, I don't know when he captured Maduro, but he has a video about Maduro now, the president of Venezuela. He has a video about Iran. They are never gonna run out of script to make about Trump, you know? Because he canceled his plan for Greenland. He turn around, he go to Venezuela, and he go to Iran. He's always busy with one insanity after another, so this guy is never gonna run out of content. Rimma på rump. Men Trump hade ju då hotat att ta över Grönland på, som han sa, ett eller annat sätt. Hela världen höll andan. Hotet om en invasion låg i luften. Men efter det här talet så kunde man läsa i tidningarna lättnad över att Trump inte förklarar krig. EU-ledare pustar ut lättnad för grönländarna. Att den mannen inte fick fredspriset, eller hur? Nu är han alltså ute och stoppar krig han inte ens har dragit igång än. Wow! Vilken kille. Folk pustade ut efter Trumps försonande tal. Kan man få höra lite mer av talet? I have tremendous respect for both the people of Greenland and the people of Denmark. Eller hur? En ny kille. Efter veckor av maktspel och hot om invasion så visar han en respektfull sida. Hur fortsatte det här förbrödrande talet? It's hard to call it land. It's a big piece of ice. We saw this in World War II when Denmark fell to Germany after just 6 hours of fighting. After the war, we gave Greenland back to Denmark. How stupid were we to do that? But now what I'm asking for is a piece of ice, cold and poorly located. Och där var han tillbaka. Det är så härligt att ha honom tillbaka. Han har stor respekt för Grönland, menar han. Eller som han väljer att kalla landet, a big piece of ice. Och lite märkligt att så många ändå har slappnat av så mycket efter hans tal. Alltså visst, han backade då från hotet om militärt våld. Men om man lyssnar noga så talar han ungefär som en rånare som säger jag behöver inte skjuta dig i huvudet för att ta din plånbok. Eller hur? Du kommer ju ge den till mig ändå. Eller hur? Och redan innan talet i Davos så hade våra svenska politiker surnat till på Trumps maffiametoder. I think it's sad and totally absurd that we have an American president who's blackmailing the rest of us, trying to get a piece of land or buy it through threats. Alltså, en sak. Om Stadsteatern någonsin sätter upp Djungelboken igen, då måste hon få spela Shere Khan, för att det är
Så väldigt avspänd finansminister. Kanske är det som händer när man separerar efter ett långt äktenskap. Man får en sån där skön separationsvibb, eller hur? Man bara rusar in i garderoben, man grabbar tag i något leopardmönster och säger man: världen, här kommer jag, lås in era män. Det har varit en bizarr händelseutveckling på många sätt, eller hur? Det har varit bizarrt. Inte bara finansministern i leopard, utan även, kanske framförallt, att USA och vi egentligen är ju med i en jävla allians tillsammans. Det här minns man ju tydligt. Det var ju ett himla krälande och fjäskande som pågick i flera år. Allt för att sen få ingå i den här trygga familjen som vi trodde var NATO. Men nu känns det inte så tryggt längre. Nu känns det mer som att den här... This alliance is bullshit. NATO was never supposed to be with one person at the top that have a lot of power. It was supposed to be an equal term where everyone contribute a percentage between like 2 and 4% or something. And it was supposed to be equal representation, equal vote. It was not supposed to be one person at the top that go fight in Iran on behalf of Israel and then betray the trust of the European and tell Europe, please help me, I'm part of NATO, you need to be on my side, you need to help me. In a war that nobody else in NATO approve of. So it doesn't make any sense. He act like a bully, he act like the person on top who is like he act as if he founded NATO or something. He founded it and he's like the boss. And it doesn't work like this, you know, it's so... Den här familjen är väldigt nära en separation. My message to him is it's time to calm down. You think he was disrespectful of Europe today? I have a big heart. I have a lot of emotions. Come on sister, come on. Jag valde att bryta klippet där precis innan Ebba skrek Jiha! Och sen red iväg på en hingst mot solnedgången. Vad hände med hennes röst? Förlåt, men man undrar vad ska Trump ens med Grönland till? Han själv säger att det är för säkerhetsskäl. Han säger att han vill bygga en gyllene kupol, en golden dome. Och känner man Trump rätt så tror jag i alla fall att han föreställer sig en bokstavlig fysisk kupol. Som den här kupolen i Borlänge, ni vet. Fast i guld. Och så med färre somalier där i. Men det märkliga är att USA redan har ett avtal som ger dem rätt att bygga hur många militärbaser de än vill på Grönland. Så var kommer då den här äga Grönlandsfixeringen ifrån? Okay, is he gonna talk about the fact that the US used to have, I think, 19 military base in Greenland? And remove all of them but one. And if they want to bring back some military base in Greenland, I'm not even gonna say no. That's not even what the issue is. The USA removed themselves from Greenland, all but one base. If they want to bring something back, it's gonna be fine. So it's so weird that they treat Greenland as like, oh, we need it. We strategically need Greenland. But then why did you remove 90% of your presence on Greenland in terms of like physical presence? If you really believe that it's important to have. It doesn't make any sense. En tidigare USA-ambassadör har en teori. Take him very, very seriously. He has this psychological need to own it. Förlåt, ett psykologiskt begär, det är inte så det funkar. Okej, jag har ett psykologiskt begär att leda Mello. Det betyder inte att jag får göra det. Tro mig, SVT-cheferna, de bara viftar bort mitt läkarintyg. De säger så, jag är ledsen, det blir han Therese i kassan istället. Therese i kassan! Vad fan är det så? Vad är det för kulturellt u-land jag bor i? Okay. Men det är svårt att hänga med i svängarna, eller hur? Inte bara det här med Therese i kassan, utan även då att Trump håller ett sånt sanslöst tempo. Man går och lägger sig, så har han hotat invasion av Danmark, och så vaknar man på morgonen och så har han bildat ett globalt fredsråd med Saudiarabien, Ungern och Azerbaijan. och den falska Tarek Taylor som är på, tydligen. Han gick in med Ingers pengar. Det är som att Trump är inne i ett maniskt skov. Han kidnappar presidenten, han hotar Danmark, han hotar Colombia, han hotar Kuba och han ger sig på ibland mer oväntat. Okay, this video was after Venezuela, but before Iran. Länder än så. Our stock market took the first dip yesterday because of Iceland. So Iceland's already cost us a lot of money. Sen ska man vara tydlig, han... Bro! Do you know what Trump did the other day? He gave Iran 2 days to open the Strait of Hormuz, right? And during that time, it was the weekend. And then after 48 hours, when the stock market, like, reopened, because the stock market always closed during the weekend, when we reopened, him and other people did insider trading
when people realized that he was not going to follow through and he was not going to try to take the Strait of Hormuz, the stock market flipped. Some people made a lot of money. And then it went back again because he said that he's now giving 10 days or whatever. So he's manipulating the stock market to make sure that the price of oil doesn't go up too much. So anything that he say, you cannot even trust anything that he say. He always have a motive, a financial motive behind everything. Blandade ihop Grönland och Island här. Men det som har skett mitt i allt kaos är att Trump har skrotat hela den så kallade regelbaserade världsordningen. Det är den som vi har haft i vårt samhälle. Det är den som har rått sedan andra världskriget för att då se till att historien inte skulle upprepa sig. Det var den som gav oss sånt som konventioner, mänskliga rättigheter, FN. Allt det här har Trump kastat i papperskorgen och nu är det en ny ordning som gäller. You can talk all you want about international niceties and everything. This guy, if you don't know this guy, is one of the most unintelligent people working for Trump. This guy is every time that he speaks, he sounds profoundly stupid. Stephen Miller. Else. But we live in a world, in the real world, Jake, that is governed by strength, that is governed by force, that is governed by power. These are the iron laws of the world. Den där killen är en väldigt älskare, det kan jag säga. Men i Trumps nya världsordning ska då stormakterna kunna dela in världen i olika sfärer där man sen kan styra och ställa som man vill. Den starkaste vinner. Trump ser den så kallade västra hemisfären som sin och där ligger då dessvärre Grönland. Denna åtråvärda paradisö som alla verkar vilja ha numera. Kan vi inte bara få se vad som händer just nu på den här magiska platsen där drömmar föds? Se. Vad det ser. Är det den de vill ha? Har vi inga bättre bilder? Där kan man ställa ett tält kanske som kan... Ja, jag vet inte. Det bär mig emot. Man måste också lida lite med Danmark här. Alltså i decennier har de varit en av USAs allra mest lojala allierade. Flera gånger har man dumdristigt ställt upp sida vid sida när USA dragit ut i krig. I Afghanistan till exempel. Där var det faktiskt danskarna som offrade flest människoliv per capita. Förutom afghanerna. Men de räknas annorlunda tror jag. Jag tror att det är 10 för 1. Jag minns inte exakt formen. Men det är som att Trump vänder upp och ner på allting vi känner till. Enligt honom är väl Ryssland och Putin inget ord om. Det är de gamla kompisarna i Europa som nu är fienden här. Ja, precis så är det faktiskt. Sverige och Europa måste nu inte bara hantera ett Ryssland som vägrar låta sitt närområde vara i fred, utan möter nu också ett USA som är öppet fientligt mot EU. USAs nya säkerhet. Remember one thing. The convo about Greenland is not over because remember that the soccer, you call that football in Europe, the World Cup is coming this summer in America, Canada, and Mexico. So Trump is not going to go after Greenland. But trust me, once the World Cup is over and once they have the midterm election in November, at the beginning of 2027, the talk about Greenland will come back. Because after Trump is done with Iran, after that it's going to be Cuba, right? Removing the electricity and things like this. He's going to do that. But after that, he's going to go into his next target. And ultimately, next year, the convo about Greenland will come back. So you guys don't put your foot on the brake yet. Because trust me, it's coming. It's just that the timing is not right now with the World Cup coming. Strategi blev känd i början av december och i den beskrivs Europa som en kontinent med allvarliga demokratiproblem. Trump-administrationen pekade i december ut oss i Europa som en direkt motståndare till USA. EU-länderna beskrivs som en samling ruttnande nationer som går mot en civilisatorisk utplåning på grund av massinvandring. Och det var de snälla orden som han använde. Och det här är då inte något som Trump har twittrat på impuls mitt i natten. Det här är från Vita husets officiella säkerhetsdokument. Det här är USAs nya utrikespolitik. Men det är ändå svårt att ta in, är det inte det? Är det så alltså att det är vi som är fienden nu? Att USA och Trump är ett hot mot oss? Ja, det menar man i alla fall i Danmark. USA bliver for første gang nævnt som en trussel mod Danmark og rigets sikkerhed i en ny rapport fra Forsvarets efterretningstjeneste. Det er dyster læsning. Det er selvfølgelig en alvorlig situation. USA ønsker ikke længere EU noget godt. Det er tur att de textar, men... The hell is he saying? What is that accent? Det finns ett ord för det Trump sysslar med nu och det är imperialism. Alltså som nu utgör då ett direkt hot mot tidigare dansk imperialism. För det är inte så att danskarna har behandlat grönlänningarna särskilt väl historiskt sett.
Men det var ändå de som var kolonialherrar först och sånt brukade betyda något i den här världen. Eller hur? Min slav, jag såg honom först, han är min. Det verkar faktiskt som att det var den här veckan då, den veckan som vi fick. Look, how Trump perceives Europe is really easy, right? Trump say, I need you guys help for something. If they don't help, suddenly they are traitor and they are bad. Basically, it's you need to do as I say or you're not my ally. And the thing with Trump is that he can hate you for a year. But the second that you do something that he like, suddenly you become his best friend again. So nothing he says to be taken seriously because he doesn't really believe in it. He just say things out of frustration. And the second that you change your mind and you see something nice about him, suddenly you're great. If Europe end up doing one nice thing and that Trump like, suddenly Trump is going to say, wow, I love Europe now. They're amazing. He's going to flip it like this. He's that kind of character. Beskedet att NATO, Danmark, Sverige, hela Europa behöver ställa om till en verklighet utan ett beskydd av USA. Här i Bryssel så pratar man om att det här spända världsläget vi ser nu, det är mer en permanent förändring som EU måste agera på genom att bli mer självständigt och bland annat då minska sitt beroende av USA. Trump själv som person, han må vara oberäknelig, han må vara 80 år gammal, han kanske har lite svårt att hålla isär olika öar, men den här nya verkligheten vi lever i, den är tydlig, den är permanent. Det är helt enkelt dags att spjärna emot Amerika. Vad har vi då att komma med? Vad har vi i vår arsenal? DN, tidningen, hade ett förslag i förra veckan. De sa bojkotta fotbolls-VM som går i USA i sommar. Jag vet inte om DN har hört det. Men den här bojkotten verkar lösa sig ändå. Alltså vi förlorar hemma mot Kosovo. This was ridiculous. The president of FIFA, that guy, right? That bald guy on screen. This guy is such a disgusting person. He's disgusting. This guy, I don't remember his name. And the boycott of the World Cup is so ridiculous, but when you think of it, Iran qualified for the World Cup. So what's going to happen with Iran? What's going to happen to the people from all the country in Africa and the other country in the Middle East that cannot get a visa to go watch their team in America and all the players from the team? Because right now there's a lot of countries that cannot get visa for America. So even the player, the family of the player, the coach, are they going to be able to go to America? And then when you guys go to America, go to the stadium, ICE agent and immigration officer can go to the stadium and arrest people watching because maybe they are not legally in America. This is going to be a shit show, the World Cup, I'm telling you. Så att jag tror att det är lugnt. Men om nu vårt skadeskjutna lag på något mirakulöst sätt lyckas trolla sig till VM, då kan du glömma att vi bojkottar den skiten, eller hur? I så fall är det du här DN-skribent som får gå hem till min 14-åriga son, titta honom i hans rödgråtna ögon och säga sorry grabben, det blir inget VM. Men upp med hakan. Kriminalvården har ju barnkalas i helgen, så att... Men okej. Men om vi glömmer en bojkott, vi glömmer en VM-bojkott, hur står sig då vårt försvar rustat utan USA? Den senaste varianten av JAS 39 Gripen har fått en amerikansk motor. Och de stridsfordon från Hägglunds i Örnsköldsvik som byggs nu kommer ha en amerikansk kanon. Artillerisystemet Archer är beroende av sin amerikanska GPS. Så vi ska mota bort ryssen med flyg som inte kan flyga, pansarvagnar som inte kan skjuta och kanoner som inte kan sikta. Det blir toppen! För så är det, tyvärr har vi lagt... Fun thing about the Gripen is that Thailand no longer make business with the F-39. I don't remember the name. The American jet. Now Thailand buy a lot of the Gripen from Sweden. And a lot of countries in Asia also are flip right now. And they're buying more from Europe instead of America. Lagt alla våra ägg i Trumps korg. Vi har under årtionden totalt sammanflätat oss med USA. Och det kanske kändes rimligt där och då, men en del av de här besluten vi har tagit, de framstår i efterhand kanske som lite naiva. Som exempelvis det här försvarsavtalet som trädde i kraft i fjol, DCA. Det här avtalet ger amerikansk militär tillgång till svenskt vatten och svenskt luftrum och 17 strategiskt viktiga militärbaser, örlogsbaser och luftbaser i Sverige. Hängde ni med? Ni såg skillnaden där. De utmålar oss som fiender och vi ger dem fri tillgång till våra viktigaste militärbaser. Det verkar inte bättre än att Sverige är inklämt mellan två stormakter som båda vill oss illa. Men så vad gör vi nu då? Om vår trygga fredsbevarande NATO-allians går under? Lugn, bara lugn, för våra experter har redan börjat snegla lite på en ny allians.
Det leder ju mig till den naturliga slutsatsen att den lägsta gemensamma geopolitiskt relevanta nämnaren, som inte är ett val bort från att vara irrelevant, ja det är Norden, Baltikum, Polen. Okej, förlåt. Jag vill inte vara så. Men att gå med i en allians med Baltikum och Polen... Yes! Alltså det låter som en kanonallians om jag skulle behöva hjälp med att bygga en ny friggebod eller någonting. Men alltså det hade varit samarbetspartners jag hade velat ha. Come on! Det är samarbetspartners jag hade velat ha om jag skulle kakla om hemma. Men nu ska jag inte kakla om. Come on! Add Canada to this. Add Australia to this. I'm sure there's other country. Bold move. Add China to this. There's so much anti-China hate that Trump perpetrates and American perpetrate that I think that Europeans overall have a bad opinion of China. Trust me. China is absolutely beautiful. It's amazing. The people are nice. The people are not poor like America like to say about China. China is growing so much and they have good healthcare. They have good education. There's a lot of amazing thing about China. Don't get stuck up on the concept of socialism. A lot of what's happening in China right now, it's unbelievable. They are heading to the right direction. And the more deal that Europe make with China, the more you're going to grow. Believe me. Do your own research about China, please. Mota bort en supermakt. Nej, vet ni vad? Vi måste kunna hitta något bättre än det där. Visst, vi har svåra, mörka tider framför oss. Men då är det också extra viktigt att vi håller huvudet kallt. Att vi väger alla våra alternativ noga. Sverige behöver ingå i en allians som ger bästa möjliga chans att långsiktigt, tryggt och säkert värna svenska intressen och våra svenska liv. Och då har jag en idé för en alliance. Se det här som en utsträckt hand, an outstretched hand. The following announcement has been paid for by the Kingdom of Sweden. Hello, dear President Trump. This is a message from your allies in Sweden. We heard that you're in a territorial dispute with Denmark. You seem to want their land, and we get it. You two have so much in common. You share a disrespect for women. You're both loud, fat, and hate woke PC bullshit. And most importantly of all, you both couldn't care less about the people of Greenland. What you're doing is blackmailing a loyal ally, endangering the dream of a peaceful world, and disrespecting Denmark's sovereignty. And we'd just like to say, Sweden is here to help. In fact, no other two nations has ever been at war more times with each other than Sweden and Denmark, and we won all of them, basically. We have a win rate of 112%, and that, my friend, is a fact. Hey, for two countries that have been at war so often, you guys get along with each other really, really well. Do you know why? Because when you give your citizens healthcare, education, safety net, you give people a good value for their tax, because people keep saying, well, the tax is high in Sweden, the tax is high in Denmark. But when you get 80 to 90% of your tax back into benefits that benefits you, that doesn't go in the pocket of billionaire, when you get your money back for the tax that you pay, right, you're going to be a person that is going to be happy. And you're going to be happy to your neighbor that have the same benefit that you do, you know? Land from Denmark is somewhat of a Swedish tradition, as important to us as the wholesome family tradition of Fjöllen, Kullen, Bjöllen. Places like Halland, Skåne, Blekinge all used to be Danish, but not anymore. Simply put, we've been grabbing those Danish pussies for centuries. So now let us join forces with this common goal to erase Denmark, both from maps and history. Forget NATO, we're hereby presenting a brand new alliance, the United States of America and Sweden, side by side. With your 300 million people and the greatest military force the world has ever seen, and our 10 million people, of whom some are actually military trained, will be unstoppable. The Kingdom of Sweden welcomes you to our new alliance. We present Sweet Bonanza. Sincerely yours. Ay, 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 ay. Sweet Bonanza, det är det jag kallar min. You know what the craziest thing about the skit at the end is that if you present that to Trump, right, and you remove a little bit of the comedic aspect, guarantee you Trump will think about it and will say, that's a great idea. He will not realize that they are making fun of him because he doesn't have the ability to understand that kind of humor. So he's going to see that, and I guarantee you if you present that idea to Trump,
he's gonna think about it. His ego is so big, he cannot realize when you make fun of him versus when you really believe in something. And that's a feat that is incredible. So I know that I talk a lot. Please let me know what you think in the comment below. I will read all of your comments and answer you guys. It's going to be a crazy summer with the World Cup and what's coming after that, the midterm election in America and the beginning of next year. It's going to be insane. So thank you for watching, everyone.